Resten av tredje perioden ledde inte någonstans. Jo, det är fel att säga. Den ledde fram till ett pusskalas av gigantiska mått. Här ramlade alla pokerattityder. Här var det oförblommerad glädje och stolthet. Ryska ledarna stormade in i rinken och tog man inte ut segern i förväg så kunde man alltid få göra det efteråt. Väl unt och välkomna igen med klubba och puck, sovjetspelare. En buckla skulle det naturligtvis bli till de färska världsmästarna. Vicepresidenten Bunny Ahern i Internationella ishockeyförbundet talade och bad ryske lagkaptenen Bobrov att hämta hem all silverståten. Och det gjorde Bobrov mer än gärna. Så var fotograferingsbekymren ur världen.